Så. Han luktar väldigt mycket bensin i bilen, men vi ska inte vara rädda ändå. Så, tackar. Nu ska vi se hur vi får igång den. Och nu låter den här bilen ganska mycket, men nu står det inte så farligt. Men ni som står där med små barn, tänk på att hålla för öronen lite ifall ni tycker att det är obehagligt. Så, huvudslungen på, tändningen på och så startar vi. Ska vi se.